välkomna till informationsmötet som är på grund av det försämrade läget kring Östersjön. Så har myndigheten för krishantering och ni hör eller? Ja, myndigheten för krishantering och beredskap har tagit fram en evakueringsplan för Sverige för om vi ska evakuera. Och bussar kommer ta er till säkra platser. Ni kommer få skriftlig information av vår personal. Det här är statssekreterare Daniel Larsson för regeringen. Klockan 01.23 natt registrerade MUST förhöjd flygtrafik mellan de ryska strategiska robotkommandorna i Murmansk och Kaliningrad. Statsministern sammankallade omedelbart regeringen för att informera om det allvarliga läget och har efter en kort överläggning gett order om en total evakuering av samtliga större svenska städer. Alla uppmanas följa instruktioner från sina lokala myndighetsrepresentanter. Det här är inte en övning. Jag upprepar, det här är inte en övning.